Blodplättar, eller trombocyter som de också kallas, är celler utan cellkärna och de spelar en central roll i kroppens förmåga att stoppa blödningar och läka sår. Blodplättarna cirkulerar i blodet som inaktiva celler tills de känner av att det har uppstått en skada. Då aktiveras de snabbt och ändrar form för att kunna fästa vid det skadade blodkärlet. Samtidigt frisätter de ämnen som signalerar att de behöver hjälp, vilket medför att fler blodplättar kommer till undsättning. Signalen gör också att blodkärlen drar ihop sig för att minska blodflödet. Så när vi skadar oss och ett blodkärl går sönder är det alltså blodplättarna som är först på plats för att plugga igen skadan. De gör det genom att fästa vid varandra och vid sårets kanter. Det bildas en liten plugg eller propp som stoppar blödningen. Det här är början på det som man kallar för koagulationsprocessen, eller blodets förmåga att levra sig. Förutom att stoppa blödningar så bidrar blodplättarna till reparation av blodkärl. De gör det genom att frisätta ämnen som stimulerar tillväxt av nya blodkärlceller och vävnad runt skadan. Till skillnad från andra blodceller som också produceras av benmärgen så har blodplättarna en livslängd på bara cirka 7-10 dagar. Efter det så bryts de ner och ersätts av nya i en ständig cykel av förnyelse. Genom ett blodprov kan man analysera hur många blodplättar en person har, vilket läkaren sedan kan använda för att ställa rätt diagnos och eventuellt sätta in behandling. Ett onormalt högt antal blodplättar kallas för trombocytos och kan öka risken för att man drabbas av blodproppar. Det höga värdet kan ha många olika bakomliggande faktorer som till exempel järnbrist, inflammationssjukdom, cancer eller överkonsumtion av alkohol. Ett onormalt lågt värde av blodplättar kallas för trombocytopeni. Det kan leda till stora blåmärken eller kraftiga blödningar. Även ett lågt värde kan förstås orsakas av en mängd olika saker, som till exempel infektionssjukdomar, cancer, vitaminbrist eller intag av vissa mediciner. Tack vare dessa mikroskopiska hjältar i vårt blod så påminns vi om kroppens fantastiska förmåga att skydda och läka sig själv. Så nästa gång du får en skråma, tänk på det imponerande arbete som sker bakom kulisserna.